TV4-kvällen börjar nu så sakteliga lacka mot sitt slut, men inte riktigt ännu. För dig som är nattuggla så bjuder vi nu på den andra delen av 5 i vår brittiska dramaserie Till minne av Max. Och med det är det helt säkert slut för ikväll, och välkomna tillbaka senare idag skulle jag väl kunna uttrycka saken. Ja, godnatt och sov så gott sen.